De flesta av inslagen i kvällens Eko har beröringspunkter med Kongo. Han är inte sig själv längre. Sover inte, skriker om nätterna. Han kräks och skakar på dagarna och allt började när han kom hem. Meningen är inte att truppen ska delta i strider. Den är beväpnad med lätta vapen till självförsvar, men inte för krigföring. Jag vet inte vad jag ska göra. Det är helt sjukt, det de skriver i tidningarna, att min son skulle vara en negerhatare. Strax före klockan 1 kom så det första meddelandet om att strider utbrutit. Och därmed var kriget ett faktum. Jag orkar inte med det här mer. Det hänger på väggen i hallen. Jag har jaktgeväret. Jag orkar inte mer. Vi ska försöka berätta den här historien med hjälp av brev, dagböcker, fotografier och filmer. Allt författat, fotat och filmat av de som var på plats. Vad hände egentligen i Kongo i början på 1960-talet? Vad upplevde Lars Frost, Lennart Hörlin, Carl-Olof Fransson och alla deras kamrater som kastades in i ett inferno ingen trodde var möjligt? Sverige i början av 1950-talet är en annan tid. TV fanns inte. Man jobbade med jordbruk eller i fabrik och alla hade inte ens telefon. Få, nästan inga svenskar hade varit utomlands. Att gå till sjöss hade varit enda möjligheten till utländska äventyr. Jag har aldrig varit utanför länet. Jag är född och uppvuxen här. Men jag har hört berättelserna från de grabbar som gick till sjöss. Äventyr, värme och så en dam i varje hamn. Jag vill också uppleva det. Hörde på radio att de ville ha pålitliga killar till en plats som heter Kongo. Vet inte vart det ligger, men det ska bli mitt äventyr. Men äventyret blir långt ifrån vad någon tänkt sig. Allt går i en rasande fart och sommaren 1960 var unga och oerfarna män på väg till Kongo. Och några 100 soldater fanns redan på fredsövervakande uppdrag i Mellanöstern. En ganska lugn och ofarlig tillvaro. Något som skulle förändras när de förflyttades från Gaza. Vad skulle man egentligen göra i Kongo?
För att förklara det måste vi gå tillbaka till 1885. Att lägga en karta på bordet, dra raka gränser med linjal och som i ett brädspel roffa åt sig främmande länder och skriva nationshistoria var lite av den vite mannens favoritgren. Så när kolonialmakterna skulle dela upp Afrika mellan sig passade han på. Kung Leopold II av Belgien. Kongo skulle bli ett humanitärt projekt för att stoppa slavhandel och föra landet in i framtiden. Men Kongo blev istället kungens privata egendom. Kung Leopold IIs exploatering av Kongo är något av det mest hänsynslösa i imperialismens historia. Så pass grym att världsopinionen vände sig emot den belgiske kungen. Men Belgien förmådde inte göra något åt Kongo förrän efter Leopolds död. Och nu skulle det bli en renodlad belgisk koloni. Visserligen utvecklades området till ett av de mest välmående i Afrika. Men varken vit eller svart hade rösträtt eller politiskt inflytande. Ingen tilläts att studera efter grundskolan och därför utbildades exempelvis inga lokala ledare, lärare eller läkare. Och den svarta befolkningen fick inte ens resa utomlands. Efter andra världskriget växte en svart medelklass fram som var tydligt missnöjd med den rasistiska statsapparaten. Politiska partier bildades runt om i landet och i provinsen Katanga, rikast av dem alla, klev en ledargestalt fram vid namn Moise Tshombe. Nu börjar Belgien se Kongo som ett problem och man väljer att släppa taget om kolonin. Den 30 juni 1960 utropades republiken Kongo. En vecka senare gjorde armén myteri. Våldsamheter bröt ut och de belgare som var kvar i landet blev överfallna. Belgien bestämmer sig för att skicka in fallskärmstrupper för att stävja oroligheterna. Och i Katanga försöker Moise Tshombe få provinsen ut ur republiken Kongo. Regionen stod för mer än hälften av Kongos inkomster och Tshombe i sin tur backades upp av belgare som också ville åt naturrikedomarna. Man står nu på tröskeln till inbördeskrig. Och i en annan del av världen tar en man från Jönköping ett beslut som skulle komma att påverka flera tusen svenska familjer de kommande åren. Kongobilden här i FN-högkvarteret är för närvarande en smula oklar. Säkerhetsrådet som avslutade sitt inledande sammanträde om Kongo strax efter klockan 6 i morse svensk tid ska nu hålla sitt planerade nya sammanträde om en knapp timme. Över en natt tar han beslutet. FN ska skicka fredsbevarande trupper till Kongo och det ska gå fort. Som svensk tittar Dag Hammarskjöld inåt och hemåt. Han vill att svenskar ska skickas till Kongo så fort som möjligt. Och styrkan ska bland annat bestå av de som redan befann sig på FN-uppdrag i Gaza. Och i Lars Gustafssons brev hem, författade där och då, mitt i förflyttningen mellan Gaza och Kongo, förstärks bilden av att man kastades rakt in i ett helt nytt uppdrag.
och en annan typ av konflikt. Yes, du rullar. Då när du vill. Kära mamma, pappa och syster. Som ni kanske hört i nyheterna hemma så är det oroligt i belgiska Kongo. Dag Hammarskjöld har skickat telegram till Gaza och bett den svenska FN-bataljonen om hjälp i Kongo. Alla här nere, befäl som meniga, är eniga om att följa med. När jag skriver detta brev så är det inte slutgiltigt klart ifall vi ska åka ännu. Vi har i alla fall idag packat så vi är klara att eventuellt åka imorgon kväll. Jag vet att du, mamma, kanske blir orolig när du hör allt i radio och läser mitt brev. Men du får tänka att det är fler än jag och det gör att vi själva inte alls är oroliga. Hjärtliga hälsningar. Hälsa Rolf och Gun och barnen. Lasse. FN-truppen skulle transporteras till Katanga, där Tshombe och hans allierade försökte bryta sig loss från Kongo. Där var svenskarna oönskade och Tshombe hotade att skjuta dem som dök upp med blå basker på huvudet. Det ska inför den fortsatta utvecklingen i Kongo understrykas att Hammarskjöld meddelat Moise Tshombe i Katanga-provinsen att de åtgärder som FN vidtar genom generalsekreteraren av honom anses gälla Kongorepubliken som en enhet. Detta tolkades här i FN som att trupper ur FN-styrkan kan komma att sändas in i Katanga-provinsen. Jag anser, sa Hammarskjöld till ett uppmärksamt lyssnande säkerhetsråd, att vi kommit till en punkt på vår väg där vår attityd kommer att vara av avgörande betydelse, inte bara för FNs men för Afrikas framtid. Hammarskjöld följde med de svenska soldaterna och vägrade lämna flygplatsen innan han var försäkrad om att de var på säker mark. Samtidigt så träffades de, Hammarskjöld och Tshombe, och det utlovades att de belgiska trupperna skulle lämna Katanga. En överenskommelse som inte skulle hållas. Svenskarna hade bara varit på plats i Kongo i några månader när man nu går in i 1961. Det blodigaste året svenska soldater upplevt i modern tid. Och allt började ut med ett järnvägsspår. Under tågeskorter mellan Elisabethville och Kamina kom reguljära svenska militärförband i stridskänning för första gången på närmare 150 år. Sträckan mellan Elisabethville och Kamina mäter ungefär 60 mil. Och svenskarna hade som uppgift att skydda tågtransporterna. Det blev allt mer oroligt längs med järnvägen. Det hände att rälsen saboterades och svenskarna hade till och med blivit beskjutna. Eskorterna avlöser varandra och den 10:e i ordningen lämnar Elisabethville på eftermiddagen den 10 januari 1961. Man tar sig ungefär 30 mil norrut, rakt in i hjärtat av Katanga. Vi har ett kompani ute på en tågeskott. Det kompaniet har blivit hedat. Valutat har rivit upp järnvägslinjen och har saboterat strömtillförseln till tåget. Lennart Hörlin var en av de 110 svenskar som befann sig ut med järnvägen. 2 år senare återger han sina upplevelser i boken FN-soldat i Kongo.
Nu börjar besvärligheten. Djungeltelegrafen orienterade oss om att rälsen var bortförd på åtskilliga ställen fram till Bukama. Efter att ha burit tusentals kilo räls och järnsyllar från ravinen ut efter banan för att återställa den i farbart skick övernattade vi på stepplandet där faran för överraskande anfall inte var så stor. Cirka 1,5 kilometer söder om Bukama går vi mot några kullar. Kommer ett massanfall här kan det nog vara bra att ha bajonetten på när ammunitionen tar slut. Jag beordrar, bajonett på! Vi går in bland kullarna. Cirka 60 sekunder efter det bajonetten kommit på smäller det. Ett regelrätt eldöverfall. Dressinen med vatten, ammunition, handgranater, 2 kulsprutor med mera har inte stannat. Den fortsätter obemannad mot Bukama station och fiender. Jag hinner ikapp den. Jag drar åt bromsen och ser till min förskräckelse att kompanichefen ligger på en bänk, svårt blödande från sår i halsen och båda benen. Jag ropar till sjukvårdsfri Larsson. Major Skog är sårad. Kurt Skog ligger skadad på båren efter anfallet. Kent Larsson lägger förband på Skogs knä. Och vid huvudändan Sven Johansson och Lennart Kessler. Kent Ottosson står upprätt med högra handen utsträckt. Bortom honom står Gunnar Hagdal och spanar efter fienden tillsammans med en oidentifierad svensk soldat. Det här är en av många bilder från Kongo. Ett fruset ögonblick när allt stod på spel. Det var också vid tågöverfallet som den kanske mest ikoniska bilden i svensk militärhistoria fångades. Det var otäckt där en stund. Nu ser jag major Erik Bonde stå på knä. I ena handen håller han k-pisten och i den andra en halvrökt cigarett. Han har 2 mörka hål i kroppen. Ett i armen och ett i bröstet. Blodet har runnit men ser nu ut att ha stelnat. Och solglasögonen, ja, de är på som vanligt. Han är den hårdaste snubben jag träffat. Och nu kommer fotografen, Lennart Gullberg, och knäpper av en bild. Det känns som att det fotot blev bra. Tolken, major Bonde, står där på sin plats i plutonen och skjuter med 2 kulor i kroppen. Jag väntar mig faktiskt att han ska dra en ful historia i det här läget. Han om någon kunde hålla humöret uppe på soldaterna i de mest kritiska av lägen. I väntan på förstärkning ser jag till att pojkarna får mer ammunition och att kulsprutorna kan användas effektivt. Från 25 till 100 meters avstånd är vi utsatta för eld i många långa minuter innan förstärkningen kommer fram. Till höger om oss ligger en liten samling halmhyddor som jag med hjälp av lysskott och lyspistol sätter i brand. Vi sätter den avlastade dressinen i rörelse på 2:ans växel mot Bukama för att kunna komma efter med tåget. Går dressinen av spåret förstår vi att rälsen är borta. Vi måste runda en udde 700 meter norr om oss innan vi kan se stationen. På sydsluttningen ligger några hyddor. Jag ger order till den ene KSB-skytten att skjuta ett band över hyddorna och udden. Fienden finns där och är så oförståndig att den besvarar elden med sina mynningsladdare och handstöpta kulor, och vilka vi endast märker rökpuffar. Under den fortsatta striden från tåget in till Bukama visade alla ett gott humör. Ombord på tåget finns de skadade svenskarna.
Erik Bonde går det som bekant ingen större nöd på. Men Lennart Lundgren, som träffats i bröstet, svävar för en kort stund mellan liv och död. Och för Kurt Skog är läget också kritiskt. När man tagit sig en bit tillbaka söderut kunde helikoptrar hämta de skadade för transport till sjukhuset i Kamina. Året hade börjat i ett vansinnigt tempo, men 1961 hade mer att ge. Under våren och sommaren eskalerade konflikten ytterligare och svenskarna blev allt varmare i sina kläder. Något som skulle behövas inför det som väntade under hösten. I augusti 1961 inleds en stor militär operation. FN skulle nu avväpna de katangesiska trupperna, ta strategiska mål och gripa alla utländska legosoldater. Operationen fick namnet Rum Punch och i efterspelet av den skulle de svenska soldaterna ställas inför en humanitär katastrof. Krig och konflikt drabbar alltid civilbefolkningen och Kongo var inget undantag. Flyktingarna kom till en början i mindre antal. Den 29 augusti hade 400 människor kommit till den svenska kampen för att få hjälp och skydd. 2 veckor senare befann sig närmare 40 000 människor på en yta som bara var 1 kvadratkilometer. Några 100 svenskar och 40 000 flyktingar. Vi tänkte nog att det skulle bli en baggis. Ja, de är ju inte så många. Men sen började ryktet att gå att här fanns det mat. De välde in och vi var för få. De var överallt. Desperata mammor och gråtande barn och sen bråkstakar då som bara ville förstöra. Jackie, vår hund. Och vi var tvungna att släppa lös henne mot de som bråkade allra mest och ja, vi kanske kommer få fan för det här när vi kommer hem. Men vad skulle vi göra då? Orosmolnen hopar sig. Operation Rum Punch följdes av Operation Mortor. Och det är nu man träder in i vad som kom att kallas septemberstressen. Vita officerare och legosoldater förde fortfarande befälet över de katangesiska styrkorna. Och det ville nu FN en gång för alla stoppa. Klockan 4 på morgonen den 13 september inleddes den aktion som resulterade i att FNs trupper i Katanga kom i strid med Katangas gendarmeri. Svenskarna befinner sig nu i en situation som man aldrig varit med om tidigare. Man ska anfalla platser som motståndarna befäst. Första svenska kompaniet intog säkerhetspolisens kontor. 3:e kompaniet en radiostation. Nu är det regelrätta strider i nästan hela Elisabethville. Det mörknar och man omgrupperar nu sina förband. Det har blivit den 14 september och i gryningen återupptas stridigheterna. Och i flyktinglägret, där svenskarna fortfarande försöker hålla ordning, är det kaos. För att försvaga gendarmernas militära förmåga
beordras svenskarna att slå till mot deras vapendepå. En förstärkt pluton tilldelas uppgiften och där ingår Torsten Stålnacke. Vi ryckte fram längst ute på vänsterflanken, hamnade så småningom på en kyrkogård och där började det osa mera hett. Jag såg att det rörde sig i kanten där, så jag lämnade granatgeväret och bad grabbarna som var 20 meter efter att vänta. Jag sprang fram, gav korta eldskurar, men sen såg jag att fältet var fritt. Gick tillbaka, hämtade granatgeväret och fortsatte framryckning. Kom till en häck i änden på kyrkogården och hade fienden och förrådet i sikte på cirka 200 meters håll. Det stod 2 pansarvagnar på gården och eldade på mot den pluton som låg till höger om mig. Gav order till grabbarna att framrycka cirka 50 meter för att komma till bättre skotthåll. Tog granatgeväret på axeln och sprang iväg. När jag sprang hörde jag hur kulorna visslade kring skallen. När jag kom fram och slängde mig ner. Såg att sikten var perfekt, laddade geväret och tog sikte mot den första pansarbilen. Ögonblicket efter att jag tryckte av såg att det var en fullträff. Tornet på vilket jag siktade flyttade liksom på sig. Några gendarmer som stod i skydd bakom försvann bums. Innan jag sköt hade jag ropat till killarna att komma fram, men de kom inte. Låg där på nytt med fingret på avtryckaren. Då kände jag liksom att det exploderade i munnen och andningen stoppades helt. Släppte granatgeväret och tänkte att nu var det enkelbiljett till de sälla jaktmarkerna. Sen såg jag att hakan hängde ner mot bröstet. Eftersom jag inte fick någon luft stoppade jag fingrarna i halsen, drog fram en massa benbitar och köttslamser och fick fram luft. Det var i sista sekunden. Sen när andningen kom igång tänkte jag att så lätt faller man inte i däck. Kände mig lika stark som förut. Rafsade ihop mina vapen och halvsprang till mina 2 kamrater som låg kvar på samma ställe bakom häcken. När de såg mitt ansikte blev de helt och hållet chockade. Jag ser honom springandes mot mig. Som en norrländsk älg. Hela Stålnackes skjorta är färgad röd och ansiktet. Det är liksom något som är fel. Ja, jag hör inte smattret och smällarna längre. Allt snurrar bara runt. Kroppen lyder mig inte längre. Kulorna och krevaderna verkar inte bekomma honom heller. Och nu är han framme hos mig. Herregud, han är ju skjuten i ansiktet. Den ena stack iväg efter många om och men. Tog med mig den andra och började gå tillbaka. Var tvungen att hela tiden hålla i strupen för att få tungan ur vägen. Den hotade att täppa till andningen. Jag såg att kläderna blev rödare och rödare medan vi gick och jag tyckte det var konstigt att blodet räckte till. Vi gick över en järnväg. Jag såg att ambulansen stod i skydd av ett hus och att sjukvården sprang till mötes. Jag var tvungen att kliva över ett 2 meter högt staket. Det var lite besvärligt men det gick. Sen iväg med våldsam fart till italienska sjukhuset. Kunde inte åka ända fram för det var eldstrid i det kvarteret. Så vi sprang ut efter husväggarna 100 meter och direkt in där doktorn tryckte ner mig och sövde direkt. Torsten Stålnacke opererades över 30 gånger. Men bara 4 år senare drog han på sig uniformen igen för tjänstgöring på Cypern. 2012 blir han medaljerad för sin insats under septemberstressen.
Det är den 17 september 1961, mitt under striderna, som Dag Hammarskjöld bestämmer sig. Det här måste få ett slut. Det är dags att träffa Tjombe för att få till ett vapenstillestånd. Och förhandlingarna, de ska ske på neutral mark i grannlandet. Det var natt i FN-högkvarteret här på Manhattan när de första rapporterna kom från FN-kommandot till Leopoldville om att man inte hade någon vetskap om vart Dag Hammarskjölds plan tagit vägen. Flygplanet som lyfte från Kongos huvudstad Leopoldville landar aldrig. Jag vet inte vad som hände. Det ryckte till i metallen och instrumenten skakade till. Märkte direkt att det blev oroligt ombord. Alla blev rädda, även chefen. Sen gick det fort. Försökte få upp nosen, men det gick inte. Och i mörkret såg jag palmtopparna. Sen eld. Och allt tog slut. För alla av oss ombord. Planet med generalsekreterare Hammarskjöld ombord, som har varit försvunnet sedan i natt, har nu påträffats störtat. Hammarskjölds döda kropp låg nära flygplansvraket. Han hinner inte slutföra sitt största fredsuppdrag. Med på planet fanns förutom Dag Hammarskjöld 8 andra svenskar. Alla ombord omkommer. Beskedet om Hammarskjölds död nådde den svenska kampen under kvällen den 18 september. Men skyttesoldat Lars Frost från Hässleholm hade viktigare saker att tänka på. Storpolitiken intresserade mig inte. Jag var fullt fokuserad på att överleva. Vi hade precis förlorat gruppens granatgevärsskytt som blivit skjuten av en katangesisk soldat. Och fler anfall var att vänta. Och det skulle bli värre. Mycket värre. Carl Olof Fransson från Månsarp skriver brev hem till familjen. Hejsan, jag mår rätt bra. Jag är bara lite förkyld. Första gången på 6 månader. Och jag har nu fått reda på när vi åker hem. Om allt går efter planerna landar vi lagom till Lucia-kaffet på Arlanda. Det vore väldigt trevligt om ni vore på Arlanda när vi kommer. Jag slutar för denna gång. Kära hälsningar, eran Carl Olof. Hejsan, ja, jag tänkte skriva några rader till er. Först kan jag tala om att nu räknar jag faktiskt inte med att vara i Sverige förrän mellan 15 och 20 december. Ja, ni har hört rätt på radion om hur läget är här. Idag blev 2 av FNs plan beskjutna här. Vidare blev ju en grabb skjuten och några skadade. Vi ligger nu i högsta beredskap och det är väl tal om att vi ska ta stan och göra slut på gendarmeriet. Hej igen, det är nu 10 december och jag har inte varit på campen på flera dagar. Men jag har faktiskt några minuter på mig att skriva nu. Vi får förstärkningar varje dag, men gendarmerna är också mer än vi. Ni ska inte vara oroliga för mig. Man gör vad man måste göra och det går som Gud vill. Igår blev en av våra kulsprutarskyttar skjuten. Samma bil åkte överste Värni. Han övertog kulsprutan. Det är en verklig bataljonschef. Ja, jag mår bra i övrigt, fast det har ju varit dåligt med sömn och mat. Jag slutar nu, hinner faktiskt inte mer. Som ni förstår så vet man inte när man kommer hem, men jag hoppas jag kommer hem till jul. Kära hälsningar, kram, Carl Olof som längtar efter er. Det är i mitten av december och de svenska soldaterna är hårt pressade.
och trycket ökar. Hemresor ställs in och förstärkningar tillkommer. Svenskarnas uppdrag är inte längre fredsbevarande. Nu var orden istället att en gång för alla ta kontroll över Elisabethville. Och det skulle man göra genom att anfalla gendarmernas högkvarter, Camp Massar. Samtidigt, i en betydligt lugnare del av världen, tilldelas Dag Hammarskjöld Nobels fredspris postumt. Men vad som händer i omvärlden lägger Lars Frost som sagt ingen större vikt vid. Han har annat att tänka på. Rast upphör. Vi reste oss långsamt från diket. Rättade till klädseln så det såg ut som den var knäppt och reglementsenlig. Ta tung materiell. Det skramlade i bandlådor och granatgevär. Strax före klockan 1 kom så det första meddelandet om att strider utbrutit. Upphetsade korrespondentrapporter gav intrycket av att Elisabethville blivit skådesplatsen för gatustrider av samma omfattning som under striderna för 2,5 månader sedan. Det är 8 dagar före jul och Lars Frost och granatgevärsladdare Lars Sik tar sig mödosamt framåt genom de östra utkanterna av Elisabethville. Order kom om frambryckning. Just då blev vår eldledare, sergeant Persson, skjuten i halsen. Jag tycker nog att det borde göra mer ont egentligen. Men det känns inte så mycket. Det bara small till i halsen. Jag vill inte vara kvar här längre. Då öppnar sig himlen och regnet vräker ner. Mörker och en våt vägg av regn. Till sist så når man bebyggelse. De tar skydd och inväntar gryningen. Vattennivån i bäcken som man hade på sidan om sig steg dramatiskt. Men anfallet kunde inte avbrytas nu. Vattendraget måste korsas. Med kulor vinande kring hjälmarna tog sig gruppen ner mot bäcken. Kläder och kängor och tunga vapen tycktes dra dem under vattenytan. Det som tidigare varit ett enkelt hinder blev nu till en kamp på liv och död. Men det gick inte att backa nu. Utmattade och genomblöta kom de till sist över. De fortsätter, rusar och kastar sig i skydd. Det smäller och visslar från fiendens tunga kulsprutor. Asfalten bredvid dem rivs upp av glödande kulor. Här ligger de nu. De som nyss var hemma i trygga Sverige. Vi fortsatte framryckningen i dyngan längs bäcken. Svordomar när någon sjönk ner till knäna i dyn eller föll framstupa. Helst vill man lägga sig ner, vila och strunta i allt. Man tröstade sig med att fienden inte hade det bättre. Snarare värre. Hittills hade vi sluppit fiendens granateld, men den hade vår eld på sig och den hade hela tiden luckrat upp motståndet. Svenskarna avancerade mot lägret längs en bäckfåra vid gryningen i morse. När det närmade sig lägret möttes det av våldsam eld från fönster och tak på villorna i närheten av lägret. Det blir omöjligt att skilja krevaderna från varandra. Marken skakar och trycket från explosionerna känns i hela kroppen. Det är som att luften går ur lungorna. Elisabethville är nu ett inferno av metall
och skrik från sårade soldater. Vi kom fram till ett kompani som låg i reserv i en villa. Det var bleka killar som bara några dagar tidigare hade ätit bruna bönor och druckit mjölk hemma i Old Sweden. Nu började även granater regna över oss. Vi låg och tryckte i det halvmeter höga gräset. Jag somnade av utmattning. Hur länge jag sov vet jag inte. När Sik väckte mig rullade jag över på sidan och hostade upp vatten. Att resa sig upp vore döden i detta infernaliska visslan av skrot och kulor i luften. Gendarmer sköt som 2 gluggar i andra våningen från en angränsande mur. Nu fick granatgeväret göra tjänst. Sik och jag drog oss utåt för att få fritt fält bakåt. En pansarladda. Sekunderna efter hördes knäppen som förkunnade att bakstycket var låst. Jag osäkrade. Skott kommer! Sik konstaterade. Klart bakåt! Sedan kunde vi lugnt passera till nästa hus. Våldsamma strider råder runt hela Camp Mazar. Trots prickskyttar, granater, taggtrådshinder och murar så avancerar de. Byggnad för byggnad. Och snart står svenskarna vid porten till Camp Mazar. Och till detta kommer så nu meddelandet om att FN-styrkorna har erövrat Katanga-gendarmeriets huvudförläggning i Elisabethville, det så kallade Camp Mazar, eller som det har hetat de senaste veckorna, Camp Trombe. Jag, Sik och Bolin gick in i en av gendarmernas förläggningar och la oss på golvet för att sova. Av säkerhetsskäl fick vi absolut inte tända upp någon eld, vilket var svårt eftersom vi alla var rökare. Till slut kunde Bolin inte hålla sig, så han tände. Då upptäckte vi att det låg någon i sängen intill. En död gendarm. Vi lät honom vara tills på morgonen och Bolin rökte klart sin cigarett. –1961 var nu över. Och fram till denna dag det mest våldsamma året svenska soldater upplevt i modern tid. Lars Frost och hans kamrater från den 12:e bataljonen avslutade sin vistelse i Kongo i och med att Camp Mazar intogs. Men alla kunde inte följa med hem. 11 svenskar hade tillfångatagits och fängslats under decemberstriderna. Och de upplevde ett rent helvete. Vi fick höra att de nyss avrättat en indisk major och att vi skulle gå samma öde till mötes. Allt var otäckt och det enda vi hade det var varann. Jag gick ner nästan 20 kilo. Men det var inte det värsta. Vi satt så tätt och det var så trångt. En kväll så hörde vi dem säga: vi kommer att slänga in en handgranat. Och så skrattar de. Ingen sov en blund den natten. De svenskar som fortfarande hålls fångna i Katanga, deras anhöriga får idag och imorgon besök i hemmen av representanter för det militära. Med sig har dessa representanter ett personligt brev från arméchefen och där redogörs ingående för vilka åtgärder som man hittills vidtagit för att få fångarna frigivna. Det är inte lätt att komma hem från en utlandsmission. Och speciellt inte för 60 år sedan. Då hade man inte ens ett namn för PTSD. Det vill säga posttraumatiskt stresssyndrom. På väg hem till Sverige befinner sig nu 181 FN-svenskar ur den 12:e Kongobataljonen.
De här 181 FN-männen kommer alltså till Sverige i god tid för julafton, men det innebär inte att de sedan omedelbart kan förena sig med sina anhöriga. Först måste de avrösta vid I10 i Strängnäs och dessutom väntar en läkarundersökning. Allt det där tar 1 dygn. 1 dygn. Det var vad de fick. Lämna ifrån sig sin utrustning och få en snabb kontroll av eventuella könssjukdomar. Sen en enkel biljett hem. Och dagen efter var man tillbaka på arbetet. Inget krisstöd och inget telefonnummer att ringa om det skulle behövas. Kvar i Kongo satt de kidnappade svenskarna fortfarande fängslade och väntade på att den där handgranaten skulle slängas in i den trånga cellen. De 11 fängslade svenska FN-soldaterna i Katanga försattes idag på fri fot i ett fångutbyte mellan FN och de katangesiska myndigheterna, meddelade telegrambyrån UPI strax efter klockan 20 ikväll. Till sist så blev vi frisläppta. Värn tog emot oss och vi ser glada ut på bilden. Men det blev aldrig riktigt som förr. Det kändes som att ingen trodde på oss. Som att det var vårt eget fel. Det gick hårt åt grabbarna. De flesta av oss blev tysta när vi kom hem. Minnena från 45 dagar i fångenskap kastar långa skuggor. 3 av de 11 tillfångatagna avslutade själva sina liv. De upplevelser och erfarenheter soldaterna kom hem med var svåra för civilsamhället att ta till sig. Man menade att soldaternas berättelser var överdrivna och osanna. Samhällets attityd märktes tydligt i media. I gårdagens nummer av Eder tidning så såg jag ett förslag om att svenska FN-soldater skulle tilldelas tapperhetsmedalj för sina så kallade insatser i Kongo. Förslaget är ju alldeles horribelt eftersom de getts ut frivilligt och endast med siktet inställt på att tjäna pengar på ett lättvindligt sätt. För några andra skäl kan det ju inte vara frågan om och därtill kommer det ju att de är för unga. Ska det vara så märkvärdigt att slåss mot primitivt utrustade negrer? Ja, de flesta svenskar har ju inte ens hört en kula vissla i luften, ännu mindre ett granatnedslag eller ett flygbombardemang. Om det verkligen varit strid mot modernt beväpnade styrkor så har ju FN helt använt sig av de från andra världskriget erfarna styrkorna från Indien och Irland. För övrigt går ju den här FN-aktionen inte ens att jämföra med striderna vid Stalingrad. Medaljerna är alltså otänkbara och dessutom så borde varje svensk FN-soldat hålla käft och känna sig enbart löjlig vid jämförelse med sådana som verkligen varit med om något. För övrigt så skulle jag, om jag nu inte varit gift och haft barnen och mina samhälleliga plikter att tänka på, med nöje gett mig ut på ett litet Kongo-äventyr. Och på 70-talet upplevde många av Kongo-veteranerna att tongångarna skruvades upp ännu mer. Nu kablades historier ut i tidningar, radio och tv. Historier om övergrepp och grova brott mot mänskliga rättigheter. De svenska soldaterna utmålades som rasister, våldsverkare och spritmissbrukare. Och i svallvågorna av den negativa mediala uppmärksamheten stod de många veteraner som varken kände igen sig själva eller sina kamrater i historierna.
De beslöt sig för att något måste göras och skapade då kamratföreningen FN-veteraner Kongo. Där kunde de stötta varandra. Det är först efter Bosnieninsatserna på 90-talet som myndighets-Sverige uppmärksammar att man måste ha en plan för hemvändande veteraner. Men för de som tjänstgjorde i Kongo kommer hjälpen för sent. Alla skador syns inte. Jag mår inte bra. Jag sover inte, jag äter inte, skakar och kräks på dagarna. Det är verkligen ingen som förstår mig. Det är ljuden i huvudet som är allra värst. Det blir liksom aldrig tyst. Det metalliska ljudet av slutstycke, fjäder och infettad plåt. Och så den där torra smällen. Och tystnaden mellan granatnedslagen. Det blir liksom ett vakuum, en öronbedövande tystnad som ringer i hela jävla skallen. Ingen annan här hemma hör det här. Jag hör det hela tiden och jag klarar inte av det här längre. Det verkar som att pappa inte klarar av att se mig lida heller. Nu har han plockat ner jaktgeväret i hallen. Han kommer in i mitt rum nu. Han siktar mot mig. Och kvarteret nästan tömt på mig.